Här sitter vi i studion utan ett enda manuskort. Och det kan bli fruktansvärt otroligt intressant. I en hel halvtimme ska du och jag sitta här. 30 långa minuter. Och jag tror att våra chefer är så nervösa nu för att vi kan säga precis vad som helst. Nej, det kommer inte jag. Vi tänkte liksom att du och jag skulle, vi har pratat lite i veckan om vad den här halvtimmen skulle handla om. Och att vi skulle prata, både du och jag har eller går på konstnärliga högskolor. Det är ju liksom en av de mest segregerade och problematiska utbildningarna vi har i Sverige. Och det är utbildningar som formar liksom Sveriges kulturproduktion för liksom decennier framåt. Mm. Och jag menar att det är segregerat och rasistiskt och att det specifikt kanske mest är en sorts klass som går där, det vet vi redan. Vi behöver inte ställa oss frågan om det är så. Men jag tänkte fråga dig, hur gammal är du? 24. Så, eller 25 i oktober nu. Scorpio? Nej, faktiskt inte. Våg. Väldigt mycket för rättvisa, harmoni. All right. Bra. Strävar efter equilibrium. Ja, det är bra. Det är jämvikten. Det är liksom inte astrogäri, så tar det lugnt. Nej. Men, bara flasha what we know. Precis. Jag känner ju till dig som skådis från början. Mm. Och du är uppvuxen i Göteborg, i Angered. Mm. Mm. Och när du var liten, vad liksom drömde du om då? Alltså jag drömde, det är så roligt, för det sista jag drömde, Kakan, var att bli skådespelare. Mm. Det var verkligen det. Jag minns att jag hade, att kulturhuset betyder väldigt mycket för mig. Blåstället heter det. Jätte. Där har jag ställt ut? Ja. Oh, det är så fint. Och det jag minns, jag har alltid så fantastiska minnen därifrån. Mm. Och att det verkligen var en plats jag såg fram emot att gå till. Alltså, gallerin har ju kommit på senare tid där du ställde ut ateljén och galleriet. Men mer liksom teatern som fanns där, att det alltid var en förväntan. Vad ska man se? Mm. Den upplevelsen, du vet. Var det lättillgängligt? Lättillgängligt var det ju väl inte, för att vi gick ju dit med skolan. Mm. Så då kändes det alltid som någonting man gjorde i anslutning till skolan, tror jag. Och det är någonting som blev som en full cirkel för mig, för att jag bara råkade slinka in på teatern. Jag var politiskt engagerad när jag var yngre. Och jag minns, då? Politik. Mm, ja, men liksom partipolitik eller aktivism? Liksom, alltså hur? Lite både och. Jag var en del av typ en jag ska säga, separatistisk grupp då, men det kallar man inte det då. Men det var fokus bara på unga rasifierade tjejer. Och jag vet inte, de begreppen fanns inte på samma sätt då. Det var inte det vi kallade det, men det var ett tryggt rum där vi kunde diskutera liksom, det som jag skulle kunna kalla liksom, queer-teori idag. Och liksom, vad är identitet? Och jag hade svårt att orientera mig i det. Men också hade en stark övertygelse om att klass var viktigt för mig. Alltså att orättvisorna var väldigt tydliga. Och jag skrev och jag liksom var ungdomsreporter för GP och jag skrev ett tal. Jag minns att det var en kvinna som kom fram till mig och sa så här, men jag tycker att du ska komma, jag ska starta en teatergrupp typ. Och hon sa, vad fan är teater typ? Mm. Vad tror du? Alltså jag håller på med riktiga grejer. Mm. Hon citerar mig än idag, jag bara, alltså, det är bara, what is that? Alltså. Men hade du den synen på konsten för att du inte hade någon annan, alltså någon referens till den? Ja och nej. Alltså jag har ju en författare i familjen, Billy Hashi, och han har skrivit böcker och det har alltid funnits böcker i hemmet. Och, men det var ju alltid liksom så här, då skriver en om viktiga saker, förstår du? Mm. Eller vi säger, många i min familj jobbar antingen inom vården eller myndigheter, så då gör man någonting på riktigt. Mm. Så det fanns alltid en idé om att liksom, så här, jag ska göra någonting på riktigt. Mm. Liksom. Men sen så kom jag till den här teaterlokalen och jag minns att för första gången så bara kände jag att min kropp inte, liksom min kropp var inte bara, och jag vet att du pratar mycket om det också, så att ens kropp bara är liksom, den tolkas och den projiceras på, men den också, den fyller liksom en annan funktion än för ens eget välmående. Det är inte ett instrument på det sättet. Mm. Liksom. Och jag fick upptäcka instrumentet och det gav mig en frigörelse, tror jag. Mm.
Och det är det teatern betyder för mig. Och det var så också jag tror att våra vägar korsades. Mm. Jag såg dig i Svart kvinna. Exakt, på Riksteatern. Mm, som Fanny Danorby har skrivit. Den var ju helt fantastisk att få spela den. Mm. Och jag tror att i det skedet så tänkte jag så här, men vad håller jag på med? Alltså jag hade läst några strökurser på universitetet. Så här, imperialistic history. Och jag var så här, international relations. Jag tänkte så här, i bakhuvudet tänkte jag ska göra någonting riktigt, men jag bara blev dragen till det här rummet hela tiden. Jag bara, alltså shit. När man hittar hem. Exakt så här var det för mig också. Berätta. Nej, men jag ville bli, jag har liksom alltid varit, jag har varit feminist sen jag var superung. Alltså jag brukar säga att jag var för ung. Jag hade inga referens, alltså jag fattade ingenting. Jag kunde inte formulera det. Jag hade ingen omkring mig som kunde visa vägen. Jag var typ 10 år liksom. Och jag har alltid tänkt att jag ska jobba praktiskt med feminism. Jag tyckte det var töntigt med människor som höll på med feminism på universitetsnivå. Jag blev jävla töntiga borgare. Jag tyckte att det var så helt, liksom, det var inte förankrat i verkligheten. Bourgeois feminism. Ja, jag tyckte man skulle vara på kvinnojour, man skulle liksom göra ordentliga grejer som var hands-on. Så jag skulle bli barnmorska och rädda alla världens kvinnor. Just det. Men först skulle jag bara gå... Först skulle jag bara gå 1 år på folkhögskola. Och vad hände där? Nej, men då hade jag redan börjat med keramik på liksom sån kvällskurs. Hittade dit... Bara liksom, du vet, all min ADHD, all den ångesten jag haft, alltså jag hade fortfarande ångest, men jag hittade hem på ett sätt som kändes, jag hade svårt att sätta ord på det. Och då blev jag ännu mer provocerad av mig själv. Om inte jag kan teoretisera det som jag känner i förhållande till makt eller liksom klass, utan den känslan jag har, ska jag gå på den? Jag var bara så här ser min politik ut, jag ska göra så här. Men sen sökte jag ändå liksom till en annan skola i Stockholm, en till förberedande skola som var pure keramik. Och sen så hade jag jobbade på hemtjänsten samtidigt som jag, sen slutade jag på den, hade egen ateljé. Sen kom jag in på Konstfack. Hur var det? Det var en chock. Från folkhögskola till kulturinstitution. Mm, men man ska också säga att många på folkhögskolan är ju personer som sen befinner sig på konsthögskolor. Det är också, alltså inte lika mycket så överklass och övre medelklass, men det är mycket samma människor. Det är, framförallt är de vita. Men jag blev jättechockad över jag kom in på Konstfack. Jag var liksom helt, som någon drog undan mattan på mig. Det var liksom hur folk pratade, vad folk hade för så tysta överenskommelser, referenser. Alla hade sommarställe. Och jag kom ihåg när jag träffade Evin Ahmad sommaren innan hon började på scenskolan. Så sa jag så här, Evin, alltså du kommer vara beredd nu. Det är ju ännu värre för dig. Alltså du kommer dö. Alltså det är knas att gå på en sån här skola. Just det. Men jag gick där och då förstod jag att jag kunde göra min konst politisk. Och då bara föll allting på plats. Just det. Så jag har liksom sysslat med det väldigt ekonomiskt vinstdrivande ämnet. Politisk konsthantverk. Nej, men det är liksom, varför håller jag på med det? Det är liksom ingen som, det finns inga stålar i det. Men ändå så kan du inte göra det. Alltså du kan inte göra Nej, det. Nej, precis. Nej, för att jag älskar det. Och det, jag tycker att det är ett sånt jävla bra sätt att kommunicera. Så som du känner med teatern. Mm. Eller nu när du skriver manus. Mm. Jag känner så här, det här är ett jättebra sätt att kommunicera på. Just det. Konsthantverk. Alla har liksom en relation till en kopp, ett fat, en tekanna. Mm. Oavsett kön, etnicitet eller var du än bor i världen. Så har du något slags kärl. Det är så avdramatiserat. Om man till exempel håller på med, du vet, man målar eller gör performance. Jag har också gjort performance, men där tror jag folk blir mer så här, ej, jag fattar inte, jag vet inte vad det här är, jag förstår inte hur jag ska tolka det här. Just det. Men det här är en sån bra ingång till samtal. Mm. Du vet, jag har gjort kakfat som handlar om kvinnomisshandel. Mina examensarbete har handlat om sexuella övergrepp och homofobiska hatbrott i Sverige versus San Francisco. Så där har jag hållit på med. Just det, där hittade du någonstans en kanalisering för liksom dina liksom teorier. Mm. Och det i sig är det största privilegiet, tror jag, att vara en skapande person. Att en ha den ventilen. Jag vet att Newkid var här igår som är musiker. Han pratade om att så här, någonstans så går det inte att liksom... inte skapa, oavsett när man ska, alltså, även när man inte är liksom, i själva skapandet. Mm. Du processar hela tiden. Mm. Och sen så är det en stor tacksamhet att faktiskt ha en ventil och kunna
purgea ut sig, liksom, det som man känner, och att folk uppskattar det. Ja. Men sen så tar man ju sig till de här institutionerna. Innan vi går in på det så vill jag bara berätta att vägen dit var väldigt oväntad. Och jag tror att många i min familj också väldigt så här, vad håller hon på med? Okej. Okay. Mm. Någonstans har de alltid varit så tillåtande, min familj, och bara så här, så länge hon gör någonting. För att jag alltid varit lite så här, det okonventionella, lite så här konstiga, liksom, annorlunda barnet, liksom. Mm. Och som känner, jag känner så känslig, liksom. Mm. Men också så direkt. Och jag tror att i teatern så fick jag, liksom, taket blev så högt, det fanns inget tak, liksom. Mm. Det var oändligt med utrymme. Och, alltså, och den terapin, liksom, den kan du inte få någon annanstans. Nej, jag tänker också, för dig som svart kvinna, där taket är här hela tiden, det måste vara en enorm frihet för dig. Men det tycker jag är så intressant, för att jag reflekterade inte. Alltså, jag växte ju upp i Angered. Mm. Jag måste komma ihåg det. Jag växte upp i Angered, och jag tror att det är min största, alltså, min största vinst egentligen. Mm. För när jag växte upp, när jag var barn, så reflekterade jag inte över hur jag var kodad. Nej. Jag förstod, och jag tror att lärarna, som majoriteten var vita, liksom, medelklass, liksom, eller arbetarklass, de talade om en andra sida hela tiden. Bara, det kommer vara annorlunda när du kommer ut i samhället, och det kommer vara annorlunda, liksom. Och jag tänkte, liksom, alltid, vad är det som är så annorlunda? Liksom? Mm. Det är inte som ni tror där ute. Liksom. För jag såg ju min omgivning. Mm. Det är ju som varje människa, det är vad man ser. Det är ens, men förklarade omgivning. De inte vad den andra sidan var? Nej, men den andra sidan var ju, liksom, det riktiga Sverige, tror jag. Mm. Majoritetssamhället. Mm. Men det hade ju de inte terminologin för att beskriva. Jag tror att det var bara givet att vi skulle förstå att det var dit vi skulle gå. Men på många sätt så liknar ju att befinna sig på en kulturinstitution just detta. Alltså den här idén om att så här, du ska vilja, liksom, formas till en medelklasskropp. Vilket är någonting som jag varit i diskussion med på den institutionen som jag befinner mig nu. Och det är, liksom, teaterskolan i Malmö. Liksom, att det... Men du pluggar inte på scenskolan, du ska inte bli skådis? Nej, absolut inte. Nej, men vadå absolut inte? För jag har aldrig sett mig själv som en skådespelare. Mm. Jag har alltid älskat leken, lusten och att vara i rummet. Men det har alltid varit en så extremt stor sorg när leken är slut. Aha. Alltså, det har varit, liksom, så extremt, liksom, sorgligt att säga, okej, nej, men nu är det över, liksom. Tack så mycket. Så där var det så här, jag vill inte, och jag vet att jag har varit i konversationer många gånger, vadå, ska jag inte plugga, är det inte dags nu, Sigal? Och jag kände bara, nej, jag vill inte bli en skådis, vet. Fast sen är det också så här, jag tänker på, alltså, mycket kan man säga om Konstfack där jag har gått. Mm. Jag har gått i keramik och glas i 5 år. Jag brukar säga att, liksom, och det är klart att det handlar om mig personligen, men den utbildning jag fick där i 5 år gör ju också att jag, liksom, jag är helt övertygad om att den la en jättebra grund för mig att jobba med tv, radio, allting annat som jag har gjort. Jag föreläser, jag skriver. Det var, liksom, en bred utbildning. Det är inte bara att jag har blivit, liksom, jättebra på att känna vilken temperatur jag ska bränna. Mm. Utan jag tycker att den har jättemycket. Det är ingenting som säger att du inte kan skådespela om du nu skulle få feeling för det. Men jag skulle få feeling för det. Jag tror att det är just det, liksom, jag har gjort ett x antal produktioner. Jag vet vad jag har, liksom, fått ut av det. Men när en inte får ut det som en älskade. Och jag måste komma ihåg, jag kommer ju från teatern. Och någonstans så är, liksom, den tystnaden och att vara i ett rum någonting helt annat än att vara på, liksom, en filminspelning. Mm. Och främst detta, tror jag, och det är, liksom, att vara ett verktyg för en annans vision. Jag är själv på många sätt en visionär. Och jag tror att det är någonting i det som blir en uppoffring som kostar mig mer än vad det ger mig. Jag kan jättegärna sitta och prata och spåna. Men jag tror att att vara ett verktyg, det begränsar mig. Alltså, bara ett verktyg för en annans vision. Nu är jag bara, I'm old. Jag bara, just nu. Man vet inte vad som händer. Man vet inte. Men du pluggar manus nu? Nu pluggar jag manus. Och det kom utifrån att jag var på turné och då, med Fannas pjäs. Då hade jag, innan vi åkte turné, så hade jag en konversation med Josette. Och då sa hon, men jag vill. Och då var hon ju rektor. Hon regisserade. Ja, och då var hon rektor på Scenhögskolan i Stockholm. Och då sa hon bara, you're gonna apply to the school. You're gonna start next year. Jag sa, I don't want to. Hon bara, but what do you want to do then, girl? Det var okej, jag söker. Jag sa, I think I want to write. Och bara, liksom, tittade helt chockat på henne. Hon bara, well, write then, girl. Jag sa, okej, då söker jag väl in. Och Malmö, liksom, ansökningen var öppen. Och man tänker ju att det är sådär jättesvårt, eller hur? Det är, alltså, det. Alltså, man får in någon idé. Man säger, this is so hard to get it. Men det är det.
Jo, men till viss del. Men det som jag upptäckte i processen var att majoriteten av dem, innan man gick igenom ansökningsprocessen, jag skrev ju hela tiden. Mm. Alltså jag läste på scener, jag har blivit publicerad här och där, liksom, olika tidskrifter. Jag hade ändå skrivit och hittat till mitt skrivande. Jag hade bara så här, Google, mitt Drive-dokument var bara full av dokument. Och bara, men och det här vill jag fortsätta jobba på. Jag försökte så här, avläsa vad för typ av writer do I wanna be? Är det den här formen? Men någonstans så är det att vara på institutionen det mest fundamentala för mig, tror jag. Mm. Det som den här konversationen mycket ska handla om. Mm. Vad är det som händer när du kommer in i ett rum där... och jag hade den här konversationen med en lärare på skolan också. Att det är mycket att man får vara pretentiös där. Alltså det finns liksom en idé om att så här så existerar inte en yttre värld. Och jag tycker att det är någonting otroligt så här arrogant och liksom så här, alltså så här, bakvänt med den idén om att så här, den här platsen ska symbolisera någon form av frihet. Men många är inte befriade i den yttre världen. Nej, men det är också, vem kan switcha till en frihet? Det är ett enormt privilegie att switcha till en frihet bara så där. Just det. Och kunna välja friheten. Just det. Och då, det blir också superproblematiskt då när man, som du, som absolut inte kan välja den friheten bara så där, ska samverka med andra lärare och klasskamrater eller skolkamrater. Just och så det. Har ni inte samma förutsättningar. Och det är ju liksom, tycker jag, så the core av alla utbildningar såklart, men speciellt våra så här, konstutbildningar i Sverige. Att vi har en norm som exkluderar så många. Mm. För det första, det megaproblemet. Folk vet inte ens om vad konsthögskolor är. Vi för något år sedan försökte vi sätta ihop en grupp på, jag är lärare på Konstfack, en grupp som hade som mål att inom si och så många år ska alla 10-åringar i hela Sverige veta vad Konstfack är. Men också så här bara, jag tänker att jag är ett unikum som har föräldrar som kommer från arbetarklassen som har uppmuntrat mig att göra det. Alltså, att gå en konstnärlig skola. Alltså det är liksom ekonomiskt det dummaste du kan göra. Mm. Alltså det är också typ en skola som inte är reglerad efter arbetsmarknaden. Precis. Tror liksom att vi behöver 8 eller 12 nya keramiker om året. Nej, alltså lägg ner Konstfack, höll jag på att säga. Det är klart att vi inte ska göra det. Just det. Men jag menar, det, alltså... Vad fyller den för funktion? Och jag tror att det, i den förutsättningen, det blir ju väldigt svårt när den inte på något sätt så här, anpassar skolan och lärandet ut efter hur världen förändras. Mm. Jag tror att på många sätt, vi ser ju en utveckling av behovet av det kreativa på marknaden. Tyvärr så pratar jag om marknaden nu, men skolor som Hyper Island och andra skolor där typ människor pluggar för att bli typ någon form av digitala kreatörer. Ja, Bergs, ja, och det är samma sak som många på de här konstnärhögskolorna gör. Om de hade också lärt sig marknadsdelen så tror jag att det hade också funnits liksom en ekonomisk vinning. Du vet. Och det är någonting i den här vägran att så här släppa in den yttre världen och vilka liksom förhållanden och vilken reell verklighet de kommer möta när de kommer ut som är alltså problematisk egentligen. Mm. För min egen del känner jag inte, jag kommer inte bara vara konstnär. Jag har alltid sagt att jag kommer ha en liksom, konstnärexamen, jag kommer ha en akademisk examen. Jag kommer kombinera båda för jag tycker om att studera, jag tycker om att lära mig. Och jag ser det som en nödvändighet som svart kvinna majoritet vitt och medelklassamhälle. Men det är den utbildning du går nu, det är en akademisk utbildning. Det är en akademisk utbildning, men den går att kombineras. Liksom, så här. Och jag tror att det är också någon form av behov jag har också av att konstant vara i någon form av lärande. Men fortfarande så kommer jag in med massa liksom, verktyg och analyser in i den här skolan som inte finns där. Och det som jag tycker är intressant, jag vet inte om du såg Josette Bouchel Mingos tal på Konstbiennalen i år. Nej. Det var ett hejdå-brev till Sverige. Hon
sa ett hejdåbrev till Sverige om att så här, ja, jag kom från Storbritannien men jag har aldrig upplevt så mycket rasism som när jag kom till Sverige. Jag hade jobbat på The Royal liksom, Shakespeare Theatre. Jag hade gjort stora världsproduktioner. I've been ordained by the Queen. Och det sa hon i och för sig inte, men det har hon liksom. Flex, even though the queen means nothing to me, but out of a British person's perspective. Svart, och komma liksom till liksom, Sverige och liksom inte alls, alltså att hela tiden bli liksom underminerad. Och den här konstanta undermineringen som sker samtidigt som konversationer och den här självgoda bilden existerar. Mm. Jag tror att det är en extremt särskild och specifik form av förtryck och osynliggörande som på många sätt liksom traumatiserar en. Alltså, precis, för man blir gaslightad hela tiden. Tänker i mitt huvud som fuckar er. Och ha en liksom, jag tänker mycket på Konstfack som en sån otroligt stark maktinstitution som har en gammal så här självbild av att de är inkluderande och konsten är fri. Jag menar, det har vi hört liksom folk säga här i sofforna i veckan också. Att konsten måste också få vara fri. Vem är det som har sagt det? Jo, men det är vita personer, absolut. Men att man tror att man kan uppnå en frihet utan att liksom dissekera strukturerna. Just det. Och nu tycker jag att Konstfack har absolut blivit bättre och det är för att rasifierade studenter och några andra allierade ställer krav. Men vi har fortfarande en jättestor problem med självgodheten och den feministiska kunskapen på Konstfack är så stor. Mm. Sen har vi en institution som har gått i bräschen för det här och det är liksom storytelling, grafisk design och illustration som har haft så starka professorer och lärare där. Och jag tycker även min institution, Kemikoglas, har utvecklats med det här. Men problemet är ju att vi tycker att vi är good enough. Vår självbild är att vi är fantastiska. Att man inte, att det också blir så här. Det handlar om personlig kränkthet. Mm. Att man inte kan gå liksom zooma ut från sig själv och tänka okej, kolla på våra studenter. Vad handlar våra verk om? Kan jag bistå med hjälp? Om en student som inte har samma erfarenheter som jag, till exempel någon som är kommer som flykting eller liksom som har upplevt andra trauman, kan jag då med min erfarenhet bistå med professionell hjälp? Eller är det min egna historia som jag kommer liksom applicera på den här studenten? Just det. Du vet, mina reserverade kompisar på Konstfack, lärarna har pratat engelska med dem. Massa skolkamrater på vår skola har pratat engelska med dem för att det är more likely att de är utbytesstudenter än att de är liksom bruna svenskar. Mm. Och det säger allt om våra skolor. Och summa summarum är ju att vi får en helt odemokratisk konst- och kulturscen i Sverige. Det är samma historier som reproduceras hela tiden. Och hur intressanta är de historierna till slut liksom? Det är liksom så befängt för att samtidigt så talas det hela tiden om en förändring. Jag vet inte hur många paneldiskussioner, jag vet inte hur många samtal. Alltså, och det är i alla sektioner. Liksom. Även liksom, från litteraturbranschen, alltså, vi kollar på liksom, så här, scenkonstbranschen. Vi hade ett samtal här i veckan faktiskt där jag frågade olika konstnärledare hur ser det ut på era institutioner? Alltså, ja, på scen är det bra, men bakom scen är det inte, det är väldigt vitt liksom. Och varför? Ja, det saknas kompetens, det är väldigt komplext det vi gör, påstod en. Saknas kompetens? Och då frågade jag vilken specifik kompetens liksom. Och då kunde den här personen inte svara på det. Men det finns en idé i ens huvud om att som egentligen direkt eller indirekt är ett medvetet val. Och det här medvetna valet reproduceras av det narrativet som är bundet till den här platsen. Mm. Och den här rädslan, jag tror att det var Palme som sa det, rädslan för att förlora en förhandsrätt. Mm. Liksom. Att du befinner dig i ett utrymme som alltid har varit givet dig, så som du är kodad. Mm. Och nu finns det risk för att du inte kommer kunna navigera genom det här utrymmet lika friktionsfritt. Precis. Samtidigt som för de här skolorna, alltså, antirasistiska projekt och omvärldsdagar. Mm. Och i de omvärldsdagarna så dyker det upp en gästföreläsare. Det här är liksom en specifik händelse som är bara, det är liksom World Day liksom. Och den här, det är en konstnärledare för en dansinstitution
Och hon uttalar sig så här, alltså jag citerar henne nu, okej, Kakan, jag citerar henne nu. Det är så intressant, för när vi har haft utbyte med dansare från Afrika så är de hungriga hela tiden, de vill alltid äta. Medan svenska dansare, de kan fortsätta dansa utan lunch. Thanks for the input. Och liksom vår lärare då, som är så här, den här huvudläraren för då, det var ju liksom en föreläsning för hela skolan som är väldigt bildad inom genus då och har påstås liksom så här, säger så här, men var i Afrika? Så han upptäcker ju bara liksom, han tror att kränkningen ligger i att hon inte definierade vilket specifikt land, när hela liksom helhetsbilden om att där liksom projicerar hon ett narrativ. Mm. Där gör hon ett övergrepp på liksom dessa icke-vita studenter och även liksom de vita studenterna. Och jag är väldigt förvånad över liksom den yngre generationen, att de reagerar. Att folk är mycket mer informerade. Mm. Men, och ställer krav, men fortfarande så finns ju den här obekvämheten inför, alltså jag vill ställa krav, jag vill förändra, men jag vill fortfarande att det ska vara enkelt för mig. Och det blir så nära inpå, det blir så... Man vill ha makt, du vet, alla vill ha makt, reell makt för att kunna påverka sitt liv. Och jag tänker att någonstans så måste vi kunna skärskåda oss själva. Mm. Och sluta ha konversationer om inte vi kan ta ord till handling, liksom. Egal. Underbart att här sitter du och jag med lite makt och kan prata om sånt här. Det. Vi har ju makt, alltså. Jag vet. Det här var så bra debatt. Ja. Debatt tycker debatt, jag exakt likadant. Liksom. Nu är du över till en annan debatt. Tack så mycket, Segal. Tack själv, Kakan. Underbart.